När det gäller chefsrekrytering så har man, pratar man om en talangpool som man hämtar chefer ur. Så när man säger att vi vill ha den bästa talangen så är, skulle man tro att då letar man i hela talangpoolen. Men när man tittar på företag och även statlig förvaltning och sådär och ser ja, men vilka är det som är chefer? Ska man ha första linjens chefer så kan man inte vara för gammal för att då är man inte formbar och man är inte liksom kvar så länge. Det är inte alla män som kommer i fråga heller. Män med invandrarbakgrund är kraftigt underrepresenterade också. Många företag har börjat ändra det här för de ser att de tappar saker. Man missar de som avviker. Så därför faller även män över 35 bort. När man skaffar barn, det är då mäns karriär börjar ta fart. Men kvinnors karriär tenderar att stanna av. Vi behöver göra möjligt att vara för mamma och chef. Fram till jag var 30 så hade jag en massa bra idéer, men det var sällan någon som liksom nappade på dem eller tyckte att de verkade bra.